Aspetta, non si chiama niente. Är ni redo för nya skript nu? Nu åker vi. Felix Sandmans nya album handlar väldigt mycket om hans ex Lovisa. Men nu i Nyhetsmorgon så berättade han att han har blivit kär. Nej! Är det sant? Vet man inte vem? Veckans snackis har utan tvekan varit om Bianca och Filippa gjort slut. Bianca berättade att hon har fått otroligt mycket frågor på sin blogg om de fortfarande är ett par. Och nu bekräftar hon att de är ett par, hörni. Ni behöver inte oroa er. Kärlekens sprudlar, säger man det? Ja, det gör man. I slutet av augusti födde Elinor Bjurström hennes och Jimmys första gemensamma barn. Och nu har de kommit på vad den ska heta. Vad ska den heta då? Det säger inte. Mäh! Alltså, dagens mest dramatiska händelse det är att Isabella Löfgrip hade en psykiskt sjuk man i sitt hus i natt. Va? Hon fick ringa polisen och låsa in sig i sitt säkerhetsrum tills polisen hade tagit honom därifrån. Men gud vad hemskt. Alltså det är så vidrigt faktiskt.